Du är tjock som jag, tjock och glad. Och din stora passion i livet är precis som in en massa blockchoklad. Vi kan ju råka sån och glida in på närmsta fik, koka upp med bullar, kaffe där med massa grädde till. Sen kan vi rulla fram utan att hon frånda sommar. Du och jag min fete vän, vet vår tjocka pojkar. Kallar någon dig ful och tjock och tycker han är astuff, så är hans sista ord i livet, nej inte en magi. Hej, välkomna till tjockisvloggen idag. Idag blir det ingen vanlig vlogg, tjockisvlogg, utan det blir en liten annorlunda vlogg. Jag har varit lite krasslig, jag är fortfarande lite krasslig, jag är hostig och känner mig lite allmänt sådär. Men det är en annan sak som jag tänkte ta upp med er alla där hemma, en ganska viktig sak. Och jag vet att många YouTubers och har tagit upp det här och jag vet inte. Jag har känt länge att jag inte riktigt har velat tagit upp det. För att alltså jag vill inte att det ska kännas som någon sån här grej som man tar upp för att alla andra tar upp, utan för att man ska ta upp en sån här grej för att man själv känner att man tycker att det är viktigt. Jag tycker att det här är viktigt. Jag har tyckt att det här är viktigt hela tiden, men anledningen till att jag tar upp det just nu är för att jag har fått massa meddelanden och jag har läst på våran sida på Facebook, vår Epicraft-sida och massa annat. Och vad jag tänkte prata om idag lite grann, det är mobbing. Och nu tänker ni, shit, nu är det mobbing igen. Men jag ska inte jota så mycket om det. Jävla lallare som sjunger där borta. Men jag vill bara ta upp lite grejer. Jag vet att många utav er där ute som tittar på mig och kanske har några kilos övervikt eller rent av är jävligt tjocka och feta. Jag menar, ni vet ju det. Så jag menar, det är ju inte så, jag förstår verkligen inte folk. Och nu säger jag inte det här för min skull. För jag råkar inte ut för det så mycket. Eller i och för sig, jag råkar väl ut för det ganska mycket. Men grejen är att är man på YouTube och har en relativt stor kanal och är man lite till åren som jag är, gammal, lastgammal, tjock, fet, gammal, så vad heter det, det rör inte mig så mycket i reggen, det rör inte mig så mycket i ryggen ifall folk skriver taskiga eller elaka saker till mig, utan det är mest mina tittare som blir galna om folk skriver dumma saker. Och jag förstår att ni liksom håller mig om ryggen och skriver såna här saker. Jag uppskattar det verkligen. Men ni ska veta där att jag tar inte åt mig av det helt enkelt. Men jag vet att många utav er där ute tar åt er när folk skriver taskiga saker och vad heter det, gör taskiga saker. Så jag vill säga till alla er som gör det, kan ni lägga av med det för fan? Om ni ser någon på nätet eller om ni ser någon, så liksom, vad fan, seriöst. Är man tjock så vet man väl för fan att man är tjock. Behöver väl inte du, ditt dumma fan, gå fram och säga, ja du, jävla tjockis, sluta äta den där hamburgaren, jävla tjockis, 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 fan tjock du är. Eller som Saitus, jävla rödhåriga jävel. Liksom. Man vet väl för fan att man är rödhårig, kan ni sluta liksom, alltså vad gör det saken bättre? Kommer han bli mindre tjock för att du säger att han är tjock? Förmodligen så kommer han inte det, förmodligen så kommer han kanske bli lite ledsen i ögat, gråta en skvätt och gå hem och äta en till glass. Liksom. Och det är väl roligt, kanske. Det är väl sånt man tycker är roligt, misstänker. Det är väl jävligt kul. Det är väl roligt. Så att jag förstår liksom inte riktigt grejen med att tracka på folk. Och jag funderar på det här ganska länge. Med saker och ting. Jag funderar. Alltså, föds vi människor elaka? Föds vi taskiga mot varandra? Och sen beroende på vad vi får för uppväxt med föräldrarna och med omgivningen och miljön och allt sånt där, blir vi snälla efter ett tag? För jag menar, men det stämmer inte riktigt heller. Alltså jag tycker det är konstigt. Alltså barn kan säga de mest konstiga sakerna, men det beror ju inte på att de, alltså man vill ju inte se dem som elaka. Alltså jag ser inte dem som elaka, utan grejen är att det går ju från hjärnan ut genom munnen, förstår ni? Och då kan de säga massa knasiga saker som kanske ibland är taskiga. Varför är du så tjock? Liksom, för att den går här, ut så.
eller kanske rättare sagt här ut så, från hjärtat och ut ur magen. Och liksom, jag menar, fine. Säger en femåring sånt, alltså, vem bryr sig liksom egentligen? Man bara, nej, jag är så tjock. Vissa människor är olika. En del är stora, en del är små. Jag menar, du har ljust hår och din kompis där, han har brunt hår. Och liksom, alla är vi olika. Varför ska det vara så jävla svårt att förstå? Måste vi liksom peka ut, du är tjock? Alltså, ja, jag är tjock. Jag vet det. Jag ser mig i spegeln varje dag. Klart som fan att jag vet att jag är tjock. Tack för att du berättade för mig. Obvious. Liksom. Jag förstår inte varför ni ska vara så jävla elaka mot varandra. En del, inte alla. Många är jävligt snälla. Men en del är helt... Alltså... Skriver såna här självklara saker som är liksom bara... Och hur ska man svara på såna här saker då? Ska man svara på det överhuvudtaget? Är det någon som säger elaka saker till dig? Hur ska du hantera det? Här kommer ett jävla bra tips. Först och främst, tänk på att säger man sånt, då går det liksom ut direkt. Eller ut direkt. Man är som en liten femåring igen. De som säger det till dig är som en liten femåring. Alltså de tänker inte innan de pratar. De bara slänger ur sig saker. Och tänker de innan de pratar, de är jävligt elaka människor. Och de bör inte du överhuvudtaget ens snacka med. Bryr dig inte ens om dem, kan jag säga. Jag blir fly förbaskad på att folk blir ledsna och tar åt sig. Jag förstår att du tar åt dig om folk säger elaka och taskiga saker mot dig. Mobbar dig för både det ena och det andra. Behöver inte vara att du är tjock. Behöver inte vara att du är rödhårig. Behöver inte vara att du kommer från ett annat land eller vad som helst. Alltså jag förstår om ni tar åt er. Men mitt bästa råd är att skita fan i dem. Alltså försök att inte ta åt er. Och liksom, alltså seriöst, vem säger så till en annan människa? Skulle jag säga så till en annan människa? Nej. Visst, jag busar lite med Skåne ibland och säger att jag inte hör vad han säger för att han kommer från Skåne. Men jag menar, vem fan hör vad skåningar säger överhuvudtaget? Och jag älskar Skåne över allt annat. Han är kungkille liksom. Men jag menar, pratar man inte med personer i fråga utan någon bara kommer och slänger ur sig saker. Det är bara garva personer i ansiktet liksom. Nå, lille vännen. Vart du fem år igen, lille vännen? Liksom. Jag blir så förbaskad. Alltså. Jag blir seriöst förbaskad. Det skulle vara intressant att höra hur många av er som kollar på mig som känner att ni blir mobbade. Och försök att ta det här lite seriöst. Och liksom skriv inte bara knasigheter. Det hade fan varit intressant. Och är det så att du är... känner att du inte är speciellt sugen på att skriva det direkt i kommentatorfältet här nere, här under, så ta och skicka ett PM till mig eller någonting. Alltså, jag har alltid haft en inställning att jag ska fan vara där för mina subs och mina tittare och mina vänner och allt möjligt. Jag kommer alltid finnas där för er, så har ni några problem, hör av er. Okej? Okay? Jag säger inte att jag kan lösa alla problem, men vi kan i alla fall snacka lite om det. Ta hand om er där ute, och ni som säger dumma saker, försök att liksom kalkulera lite här uppe. Kanske så behöver jag inte säga att killen är tjock, för han vet det förmodligen redan. Ge mig mat nu. Bullar rullar in som de ska. Ge mig mat nu. Fyll nu allt du har på mitt fat. Ge mig mat nu. Kyckling och... Du har lite glömt att prenumerera på Jürgens. En sub på Jürgens är en sub på svenska community. Annars äter PewDiePie upp dig.